Här ser man då klart och tydligt att det är männen som tar hem segern. Männen verkar ha flyt den här veckan. De vinner igen. Varför ställer de alltid tjusiga kvinnor bredvid bilarna? Här ser vi en form av genus som grundar sig på personliga val. Det är olidligt spännande, men det är som så att kvinnorna har reducerat. Om man tittar på tidigare diagram så kan det vara så att det håller på att bli mer jämställt mellan män och kvinnor. Redan vid hemkomst från BB är det värre om man råkar säga. Och vi kan söka en liten tjej till en pojke. En annan form av genus är det strukturella, att män överordnas kvinnorna i arbete och utbildning. Sen har vi det symboliska. Varför är det fel att killar spelar violin och tjejer elgitarr? Varför finns den här principen om att könen ska hållas isär egentligen? Det är inte färgen på kläderna som säger vem man är. Det är hur man är som spelar roll. Och man får vara precis hur man vill. Och hur kan framtiden förbli demokratisk om man måste gå efter normer? Budskapet med min stillbildsfilm var att kvinnor kanske håller på att få det bättre. Samt att helt enkelt få med lite grundläggande teori om vad genus är och hur man märker det. Även att kanske få ovetande människor om att detta är viktigt och kanske få dem intresserade. Massmediernas uppgift är dels att informera men också för att sälja. Och jag tror tyvärr inte att en bild på en pojke med rosa t-shirt säljer särskilt mycket. Jämfört om det skulle varit andra färger. Därför hålls strukturerna uppe. Människan har själv skapat ett system där män och kvinnor åtskiljs varandra. Redan när du är född så har du blivit placerad i systemet. Och det här systemet är så invecklat så om du väljer att gå emot strukturerna så kommer det att kosta inte nödvändigtvis pengar utan kraft att förklara sig och motivera sig istället. Det är vi individer som tar åt oss av massmediernas attityder. Det är där allting börjar, hos varje individ. Det är den enskilda individen värderingar och fördomar som till exempel hamnar i tidningen och som sedan berör hela samhället. Och det är ju vi individer som tillsammans är samhället. Enligt vår undersökning så stärker det teorin att män överordnas kvinnor på det viset att vi såg att det var en sjukt stor skillnad mellan män och kvinnor som har chefspositioner. Undersökningen var inte särskilt stor så tillförlitligheten är inte 100%, men det var inte långt ifrån eftersom det var en sådan stor skillnad. Självklart fanns det undantag, men generellt sett så stärker vår undersökning de olika teorierna om genus. Eftersom vi bara undersökte tidningar i fysisk form så kan jag tänka kritiskt till det. Själva metoden att undersöka under en vecka tyckte jag var bra. Dock skulle jag vilja ändra min frågeställning. Hur många artiklar är skrivna av män respektive kvinnor? Till hur många artiklar är skrivna av män respektive kvinnor? Samt vilket kön handlar artikeln om? Det hade gett en mer överblickande bild. Min egen tanke om filmen var att jag ville gå på magkänsla och inte se det som en betygsättande sak. Den taktiken har jag inte testat förut och det kändes som att detta var rätt tillfälle. Tack så mycket.